Vi kom på en grej som fick oss att skita i brallan. Och det är ju att Haratjärn, en sjö som vi har badat i väldigt ofta och filmat i väldigt ofta. Men förra sommaren fick jag veta av en släkting att när hon var ung så hade två barn drunknat här. Och de hittade aldrig åt kropparna. Så vi har under en ganska lång period planerat att nu i sommar faktiskt dyka. För vi har ju ett undervattensgrej så vi kan filma oss där och se om vi hittar något spännande. Jag kommer att dö. Jättesvårt att andas när jag är ute. Ja, det här är fruktansvärt. Det här är riktigt fruktansvärt. Haratjärnen, eller Haratjärn, som det vanligtvis förkortas till här uppe i Norrland, är en liten sjö i Skellefteå kommun. Det är en väldigt omtyckt och välbesökt badplats med fin sandbotten och härlig temperatur. Här har vi filmat ganska många gånger. Ja, nu vill jag se ett ordentligt kast. Inget jävla meskast som du gjort tidigare. Alltså, jag kan. Men det är inte bara frid och fröjd när man talar om Haratjärn. Sjön kantas av historier som vandrar via folkmun, där barn ska ha drunknat i sjön och aldrig hittats igen. Äldre talar även om då de under sin barndom blev tillsagda av sina föräldrar att aldrig bada i sjön, för att det fanns någonting hemskt i djupet. Något som skulle slita ner dig i det mörka, mörkiga vattnet. Så vi har ju lite av en historia av Haratjärn, och här på Swedish Ghost Lovers har det varit via appen Randonautica. Vi gjorde en video och den tog oss till Haratjärn. Och Randonautica-appen funkar så att den ska alltså ta dig till anomalies, alltså konstiga platser, warps in reality. Det är ju obviously bullshit, men det är en spännande app att använda. Och ändå intressant att den pekade oss till Haratjärn efter att vi hade fokuserat på vad vi ville hitta, vilket då var död. Okej, vi har fått tag på någonting väldigt spännande. För här har vi Haratjärnen där vi brukar bada. Och här kollar vi från en satellitbild. Och här någonstans brukar vi komma in. Och sen typ där hoppar vi ner. För här har någon, jag antar kommunen, en traktor, hällt ner en massa sand. Så att det är lite trevligare att kliva i där. För en tjärn som ni känner till kan ju vara lite, så här, lite träskaktigt ibland. Det är som en mer typ stillastående sjö. I alla fall. Så ser det ut där. Men här har vi en djupkarta. Och man kan ju faktiskt känna igen, om man lägger dem bredvid varandra här, så ser man ju att man känner igen formen här. Och norr är klart uppåt, så det betyder att här någonstans på djupkartan brukar vi kliva i. Och då ser man att det är väldigt olika djup. Men som allra djupast så verkar det vara 4,7 meter. Där. Och det är inte riktigt i mitten av kärnan, utan det är mer, det är ganska nära där vi hoppar i, alltså här. Så här brukar vi bada. Så vi har ju varit på ovanför det djupaste djupet, så att säga, många gånger. Så där, 2 år senare är vi nu tillbaka. Och vi har en plan. Det är det värsta möjliga vädret vi hade kunnat önska oss. Det är spöregnar. Våran plan, som med väldigt stor chans kommer att misslyckas, är att ta en GoPro, fästa den i en fiskelina och sänka den ner i sjön. Chansen att vi förlorar den här GoPron är väldigt hög. Chansen att vi fryser arslet av oss är extremt hög. Vi har 3 Brave Warriors. Jag är minst brave, för jag kommer inte gå i all in. Och vi ska ner med den här. John tror att den kommer bli lost forever. Ja, det är min prediction. Så vi ser. Vem vi tar den då? Vem tar den? Vem tar den? Du kommer att dö! Vänta, vi! Jag kommer att dö! Gratis! Nu simmar tillsammans, Mikael. Dra ut linan lite. Vi har bättre lina. Vänta lite! Längre, längre! Säg till om du drinkar. Okej, nu ska vi sänka den till helvetets djup.
Det är 3, 2, 1. Får du säga när du ska köra mer. Mer. Det är bara köra. Gå fortfarande ner. Vänta, stopp, stopp. Släpp, släpp. Den går djupare. Nu! Okej. Den är där nere. Vi måste inåt. Ja, det är stopp. Ja, du kör. Vi simmar bara inåt. Kan ni fiska upp den? Jajamän! Alltså jag är så... Jag tar på andan helt. Det blir så kallt. Jag kan inte mitt andas. Alltså det blev jättesvårt att andas när jag var där ute. Jag hade inte kunnat klara mig länge till för att... Nej. Grejen är att jag är världens badkruka. Jag gillar inte ens att bada när det är varmt och skönt. Nej. Så jag vet inte varför jag gjorde det här, men... Vi överlevde i alla fall. Ja. Nu ska jag visa det råa klippet från när du och Mikael sänkte GoPro'n. Och jag vill att ni säger om ni märker någonting underligt. Yes. Jag är så redo. Okej, okay, ner. Wow. Oh. Upside down. Har vi sänkt ner den här alltså? Mm. Okej, okay, ja. Det blir mörkt typ. Eller man ser ju visst ljus. Ja, ah, där kom botten. Och sen blev det svart. Naturligtvis för att... för... Daniel. Ja, den hängde neråt. Det är intressant att man ser botten. Man tänker att det inte ska vara så mycket ljus. Men det är ju väldigt upplyst ändå. Och nu lite movement. Jag vet att vi simmade tillbaka sen släpades efter botten, troligen. Oh. Där är era fötter. Very spooky. Nej, men alltså, jag kan inte förklara hur... Nu åker den ju ner, right? Ja. Det var ganska djupt. Man ser våra fötter lite... Ja, och snart kom det bara mörker. Nu är det bara helt mörkt. Och det här är vad jag förväntar mig se nu. Ja. Det finns inga lampor på botten. Ja, för det där borde vara typ där det är 4, någonting meter djupt. Ja. Mm. Ungefär där. Och det var ändå sand. Och det är någon som har hällt dit sand dock, så de kanske har hällt sand långt ut. De kanske har begravt han som drunknade eller mer. Trots att vi hört flera historier från olika vittnen som ej känner varandra, så har vi inte kunnat styrka med fakta att någon faktiskt gått bort i sjön. Tills nyligen då jag pratade med min faster. Och hon kunde bekräfta att det mycket riktigt gått bort ett barn i Haratjärn. Utav respekt så kommer inte jag nämna några namn här, obviously. Det här är något som har hänt på riktigt och en väldigt tragisk händelse. Det här skedde på 60-talet. Vi vet inte exakt ålder och alltså hur gammal han var då han drunknade. Men vi vet att han åkte iväg ut på en eka själv. Och drunknade. Ja, först av allt så vila i frid. Det är hemskt att höra. Så det är mer än 60 år sedan. En 12 eller 13 år. De hittade han aldrig. Nej, inte vad vi vet. Han måste ju ha varit själv. Det är bara 4 meter djupt. Mm. Ja, man kan ju spekulera hur mycket som helst, men det är också ganska vanligt. Jag tror de flesta vattensamlingar av något slag så har nog folk drunknat tyvärr. Och det här hände på 60-talet och det går inte att hitta ett piss om det. Ingenstans går det att hitta någon, alltså någon tidning eller någonting. Alltså, det dokumenterades såhär, ju inte på samma sätt. Nej, förut. Så då börjar man tänka, okej. Okay, men då... tänk så här, internet så mycket det gjort bara. Och då, så det skrev säkert om i tidningen eller någonting. Och så gör det skillnad på om man kom från en liten förort eller om man bodde i storstan eller en huvudstad. Gjorde också skillnad. Örsvik är ett litet samhälle. Och som sagt, man hade inte missing people då heller. Då är vi tillbaka vid Haratjärn.
Det har gått en vecka sedan vi filmade sist. Det regnar fortfarande. No joke. Det har regnat nästan varje dag i en vecka. Så vi har de sämsta väderförhållandena för det här. Och nu är det jag som ska offra mig. För Mikael och du, John, har ju faktiskt offrat redan. Stämmer bra. Ja. Och den här gången så är planen att vi ska inte sänka någon GoPro ner nu, utan nu ska vi egentligen sänka mig. Och jag ska ta med mig våran lite bättre GoPro och en undervattenslampa för att se om vi kan se någonting. Och jag vill också understryka att en av mina största fobier är submekanofobia, eller talassofobia som det heter, vilket är rädsla för mörkigt, mörkt vatten. Ni ser det inte nu i kameran, men det är faktiskt kväll. Vi har night vision på. Och det blir inte supermörkt här i Norrland under sommaren. Men vattnet är mörkigt som fan. Jag kommer att pissa ner mig. Och det bästa av allt är att ingen av er kommer någonsin veta om jag gjorde det. Är du taggad? Jag är inte supertaggad. Men jag tänker att... Satan, vilken fet droppe jag fick i ögat. I alla fall. Det som gör mig mindre taggad, utöver att det bara är mörkigt vatten, det är ju historierna som finns här som vi har pratat lite om då. Men... Så det är därför vi gör en undersökning och vi torterar oss själva. För att ni där hemma fan tjatat på den här videon, så nu jävlar. Många av de historier, och specifikt den vi har kunnat bekräfta nu vara sanning, går att koppla till ett välkänt väsen inom den svenska folktron. Och det är ingen mindre än Näcken. Näcken är en av de mest välkända väsen vi har inom folktron här i Sverige. Ni kan säkert den grundläggande infon om Näcken. En naken man med fiol som lockar ner barn i sjön för att dränka dem. Näcken har på senare år även synts i populärkultur, särskilt inom spel. Och några exempel där är Bramble, Oknytt och Unforgiving, A Northern Hymn. Aj, aj, aj. Stackars lilla flicka. Det ser ut som att det smärtar. Han går även skymta i Barnen i Bullerbyn, en ICA-reklam, i den gamla filmen Trollsommar och i tv-serien Trollsagor. Vem är du? Jag är Näcken. Vem annars? Alla platser i hela Sverige har lite olika uppfattningar om det väsen som finns. Vissa väsen kanske inte ens blev omnämnda i vissa delar av landet, medan andra var spridda över hela landet. Och Näcken finns ju i många delar av landet och är då känd under lite olika namn utöver Näcken, till exempel Strömkaren eller Forsmannen och så vidare. Utöver hans skepnad som en väldigt vacker naken man som sitter och spelar på sitt instrument, så hade han även andra skepnader. Däribland i södra Sverige Bäckahästen. Och den här skepnaden kunde han då anpassa utifrån den mängd barn han lurade med sig. För Bäckahästen var specifikt till för att lura ner barn. Ju fler barn som satt på hans rygg, desto längre och längre och längre växte hans ryggrad. Annars kan han även beskrivas som en äldre man, skägg och långt hår. Även då vissa delar kunde han beskrivas som en ung pojke, kanske för att lura ner andra barn. Det fanns saker man kunde då tänka på för att vara extra vaksam när man var kring vatten. Om man då såg att det fanns näckrosor i vatten, då visste man att Näcken bodde där. Och det är kanske därför som den kallas just för näckrosor. Och det finns ju massor med näckrosor i Haratjärn. Jag har även med mig en kniv som enligt folktro är väldigt viktigt att ha om man ska skydda sig mot Näcken. Så man sticker ner en kniv, våra kniv, whatever. Sticker ner den så här i sanden. Och då har jag bundit Näcken till vattnet. Han kan inte komma upp på land nu och ta på er. Om jag hör han sitta och spela fiol eller något liknande på en stubbe, så... eller bara rakt ut i vattnet, så springer det därifrån. Det känns ju inte så bra att man är alltid här och badar och har det skoj med kompisar. Och så hör man att, ja, att folk har dött till och med här nere. Men just när jag ska hoppa i vattnet så händer någonting märkligt. Åh nej. Vad händer?
Lampan ser ut att funka. Den orkar lite grann. Okej. Okay. Åh nej, jag måste göra som skräckfilm att jag måste pumpa upp den. Så det kommer vara kolsvart och sen... Ja. Åh nej. Men kolla. Den bara dör. Okej. Okay. Så det här kan vara fucked. Måste vara redo att göra livräddning, Mikael, om kommer en haj. Och så är det bloddilar här. Kommer jag just på. Så jag rör mig lite grann, lite vals. Ta din tid. Ja, jag kommer bara kunna flasha under vattnet. Fy fan. Nu stoppar jag ner GoPro under vattnet. Det här känns så hemskt. Om det här går sönder nu, då har du det på film. Ja. På 60-talet, då en pojke tragiskt drunknade i sjön, så trodde man inte längre på väsen i samma utsträckning, men de användes fortfarande som skrämselväsen. Barn blev då tillsagda att inte gå och bada för sent eller ensamma, för då kommer näcken att ta dig. Det vore väldigt dumdristigt att blindt tro på spöken och demoner, men inte på skogsväsen. Vem vet om det är näcken som lurar i Haratjärn? Men jag kommer ju legit få en hjärtattack om jag ser någonting. Om det ens är min egen fot. Den slutar funka efter att jag satte ner kniven, no joke. Det bästa footage vi får här, det kommer bli på det här djupet. För jag är så rädd att få en hjärtattack. Det här är det absolut värsta jag vet. Det finns inte värre. Bara här, om det skulle fucking dyka upp något huvud nu. Fy fan. Ah, okej. Okay. Jag ska bara, alltså bara att kolla här, där jag faktiskt kan stå, känns fruktansvärt. Pray for me. Åh. Oh. Okej, okay. Åh oh, nej. Åh, oh, jag tyckte jag såg någonting. Åh oh, fy fan, det var bara jag. Nu provar jag. Nu doppar jag den. Just när det gäller vatten så skulle jag inte säga att jag har någon rädsla. Jag är fine med att bada här. Även fast mörkt vatten är ju såklart lite läskigt. För att det är läskigt med det man inte kan se. Men någonting vattenrelaterat överhuvudtaget som jag inte tycker om, det är ju haj. Och det är en ganska orealistisk rädsla att ha i Sverige. Men ja, haj skrämmer mig jättemycket. Jag vill inte bli neddragen av tusentals tänder under vattnet. När jag var liten så brukade vi åka ut med flotten på en sjö som var jättedjup och så ta med oss stora stenar och hoppa ner med de stenar som man sjönk så långt som möjligt. Så långt som man vågade, för man måste hinna ta sig upp också. Men det var sällan man nådde botten där, för den var så djup. Och jag tror inte jag skulle våga göra det idag, bara för att jag är smartare. Är det kallt? Nej, det är inte kallt. Nu är jag van. Men just att jag inte kan se någonting. Åh, fy fan. Ser du en traktor? Jag ser ingen traktor. Ja, det var ju någon på Instagram som kommenterade att det ska ligga en traktor här. Ja, det här är fruktansvärt. Det här är riktigt fruktansvärt. Det har blivit så mycket värre. Min vattenfobi, alltså mörkt vatten, har blivit så mycket värre. Ja, alltså man skulle hellre bli uppäten av en haj i kristallklart Hawaii-vatten istället för det här. Ja, vi pratade om det att vem vet om någon har dumpat en haj här.
Exakt. De kan ha släppt en haj från helikopter ikväll. Då levde den ju ett tag. Ja, och vi läste ju om kokainhajarna. Ja, det kallar ett forskarlag ett antal hajar som studerats under en inspelning av programmet Shark Week för kanalen Discovery. Under de 6 dagar som de var ute till havs såg de kokainbalar som flöt i land inte bara en utan 2 gånger vid ögruppen Florida Keys. You know, sharks are intelligent creatures and you know do explore their environment and they don't have hands. The only thing they can explore it with is their mouths. That's another pathway for sharks to come into contact with cocaine. Men första gången vi körde vänden åkte, jag ledde dem hit. Exakt. Och sen vid något annat tillfälle också lett oss hit. Så det är ju någonting... Någonting är det ju med den här sjön. Ja, jag har alltid haft en liten mystisk känsla kring det här vattnet, även fast jag gillar att bada här. Jag vet inte om man vill veta. Vid den här punkten så finns det bara en sak att göra. Vänta på bättre väder. Och efter 2 veckor så tittade solen äntligen fram. Äntligen har vi fått en solig dag. Lampan funkar. Så nu ska jag försöka dyka. Trots att solen skiner så klarar jag inte av att dyka ordentligt under vattnet. Vid den här tidpunkten känns hoppet förlorat och vi börjar acceptera tanken att vi aldrig kommer få se djupet av Haratjärn. Men som en skänk från ovan så får vi kontakt med en man som har en undervattensdrönare till förfogande. Och till vår stora glädje så kunde han avvara tid för att en gång för alla hjälpa oss att dokumentera botten på Haratjärnen. Vad förväntar du dig? Att vi ska hitta ett sånt här tempel som finns i Minecraft med fiskar som suger livet ur den. Just det. Det blåser. Nej, men på riktigt så... vi har väl förväntat oss att inte se eller hitta någonting nästan. Men man kan ju alltid hoppas. Ja. Den ska se om du kollar på fram. Det räknar vi. Ja, då så. Man får med lite mer när den åker iväg. Ser du någonting där? Ja. Ja. Okej, det ser ganska tomt ut än så länge. Kan du se djupet på den där? Ja, vi är nere på 1,1 meter nu, så vi är fortfarande inte nere på något. Nej. På något djupt. Det är lite grumligt vatten där. Vi är snart på 2 mer. Vad har vi där då? Det är nog... Hur djupt ner är du nu? 1,8 är det här. Nästan ett gammalt trä. Det ser ut att luta lite ut så här. Jag ska räkna varv på kabeln när jag vet hur långt ut vi var. Jag undrar om det finns någon sån här riktigt stor fisk här. Du har aldrig fiskat här va? Nej. Skulle åka till Kvisthorsen och hämta en stor lax. Jag har precis släppt ut den. Det och är... nu kom det nog. Det stod så stilla. Vad är det där då? Ja, men ja. What is that? Är det en burk? En burk såg ut. Ja, det är mycket dy. Ja, det är nog. Västern. Det är ingen burk. Nej, det är nog... Vad är det där? Något metallaktigt. Kan det vara någon chipspåse kanske? En chipspåse är det. Det är Mikael som... Ja, Mikael har varit ute på sin midnight snack. Ja, bara slängt den. Ser ut som att du gräver dig fram nästan. Det blir lite så.
Ja, jag måste göra så nära botten för att se något och det är så dålig sikt. Ja. Ja, då rör ju propellrarna upp lite. Jag försöker hitta något. Ja, där var någonting. En trä... träpinne. Träpinne? Nej, men om det ligger någon här så vill den ju vara i sred. Jo, nej, du... För det som vi har fått 100% bekräftat, det är 60-talet och då var det en drunkningsolycka här. Och de vet inte riktigt hur det gick till. Och då var det inte heller... Det var inte missing people på den tiden heller. Så det var som att om någon gick bort och var det som säger, ja, han drunknade. Vi har som inte... De letar som inte efter han. Okej, så där har vi lite... Sjögräs. Vi kör då in alltså. Inga sjögör, det är jag glad över. Inga hajar. Vi var lite... gömmer sig ju såklart. Jag var lite rädd att vi hade släppt hajar med att någon hade kommit med helikopter och dumpat en haj här just innan vi skulle hoppa in. Det är min teori. Jag tror alltid att de gör det innan jag ska bada. Det är någon som har sett så mycket shark för dig då. Ja, precis. Men tänk alltså, risken finns ju ändå att någon har tagit en vit haj och dumpat en just innan jag hoppar i. Det är många excentriska hajmer. Om du visste att du hade en helikopter och en vit haj till hands, då hade du kanske inte kunnat hålla det. Ja, det är riktigt. Ja. Det är du ringer, så du vet att om man ringer dig, Jan, och bara, du, ska du bada någonting nu? Ja, då blir det väldigt sus. Ja, där du fick se en buske. Det är ju ändå sand tills att det blir... Eller är det sandbotten där? Jo. Man ser ändå mer än vad jag trodde man ser. Ja, man ser betydligt mer. Men det kommer ju till en punkt där det blir grumligt. Mm. Och där är det doomed. Det kommer ju här ner mot 3 meters djup. Då är det... Sikten är i princip noll. Ja. Jag ser att marken rör sig. Men det är jättelöst. Snart kommer vi se ett människansikte bara... Kom upp där precis. Vinka. Det bästa är att man är en träd där nere. Nej. Exakt. 3 meter. Nu kör du night vision med. Ja, nu slog jag på strålkastaren på högsta. Ja. Ser upp, men det är jättegrömmigt vatten. 3,5 är på nu. Tror jag händer det grejer. 3,7, 3,8. Är det här? Ja, där är det där ute då som det är. Ja, det var ungefär där. Jag måste göra sådana här båten för att överhuvudtaget få någon referens här så att... Ja. Väldigt löst där. Det är ingen traktor här i alla fall. Till syntes. Inte just det vi har varit. Eller så är den på... 4 meter. Det är bara dy. Om någon har lagt så här så har vi talat om gjort det för att inte bli jämnsund. Om man tänker logiskt i teorin, om man skulle droppa någonting här, vare sig det är en kropp eller en sten eller vad det är, på 60-talet i dyn, det är ju inte kvar. Kan ju inte vara. Nej. Möjligtvis som något har blivit bevarat i. Ja, om det är... Ja, de måste ju mudda. Djurben måste ju... Någon älg måste ju ha gått i. Så det är nästa steg att vi tömmer harkärn på vatten. Ja. För att se... Precis, vi tömmer harkärnen. Vi behöver inte godkänt av kommunen, vi bara gör hemlighet. Det verkar inte finna djupare än 4 meter i alla fall. Nej, det är bra. En grav. Men det är väldigt, alltså om vi säger att typ näcken bor här, väldigt lätt för den att gräva sig ner i dyn bara. Ja. Och ligga där och bara vänta tills drönaren åker förbi. Ja, herregud. Han har ju lätt att gömma sig. Nu är du på botten. Ja. Det där är bara footage. Mm. Vad ser så? Oj, en fisk. Jag kan inte stanna. Nej. Skrämna bort fiskar eller nej. Right.
Ja, vad ska en fisk tänka? Ja. Den tänker Terminator. Ser man iväg lugnt sådär. Men man vet ju, då kan jag stucka för länge sedan om man närmar sig dem. Ja. Vi återkallar drönaren. Vårt uppdrag är klart. Sjön var till syntes väldigt odramatisk. Utöver gammalt trä, diverse blänkande föremål och fisk så såg vi egentligen ingenting konstigt och vi blev heller inte attackerade av en naken man. Näcken kanske hade en bra dag. Han var ju trots allt inte alltid illasinnad i folktron. Sen var ju Näcken inte alltid ett illvilligt väsen precis som många andra väsen, utan han kunde även vara vänlig. Han var ju ett väldigt ensamt väsen. Så om man sökte kontakt med honom så kunde han, om man hade tur, bli lärd av honom att spela det instrument som han spelade. Det var oftast fiol, harpa eller kanske någon flöjt. Näcken är också nära besläktad med sjörået generellt. För även sjörån, då, alltså rådare över sjön, kunde även varna en för dåligt väder och liknande saker. Men det är viktigt att komma ihåg att Näckens huvudsakliga syfte var att lura ner en och dränka en i hans djupa mörka vatten. Om man ska avrunda på något vis så vill jag dyka och se Näcken eller två spökbarn. Och aldrig kunna bada här igen. Ja, absolut inte. Det skulle vara det värsta ever. Så på något vis så vill jag ändå låta Harakärn vara i fred. Om det nu finns någonting här i sjön, då vill jag låta det vara. Vi hoppas att denna video var värd längtan och att vi inte har blivit förkylda i onödan. Lämna gärna en kommentar, gilla videon, prenumerera, you know the deal, så ses vi på andra sidan. Bye.